Jaha, då får du nog berätta vart vi är. För nu är vi dina hemtrakter. Nu är vi i Skåne, i nordvästra Skåne. Det är ju 13 oktober idag, 2023. Klockan är 10:06, solen går ner om 25 minuter. Så att vi är lite brådis nu, vi ska skynda oss ut. Men vi är på mina jaktmarker, eller min farsas jaktmarker. Och vi ska jaga typ allt, förutom älg och gris. För det har vi inte här. Och rådjur på den här delen, va? Ja, inga rådjur på den här marken, men i övrigt i helgen så har vi ju. Det är 3 dagars nu. Jajamän. 4 dagars nu. Ja, 4 dagar. 3,5. Så, vi tar en snabb körare. Jajamän. Innan en middag. Och då är vi på pass. Ja, nu är det bråttom. Let's go, let's go. Vart ska vi gå då? Följa vänsterkanten här. Ja. 100 meter, 200 meter. Och då är det... Rådjur. Nej, det är hjortar. Ja. Var beredd att filma med den där sen. Spana här inne också. Sen tar varsin, men inte klapparna som är Ja. Ja. Ska vi försöka smyga vänster här då? Vänta, vad är det där? Där borta. Är det något där eller? Det ljusa där. Jag tror inte det är något. Stubbe. Ja. Vik ut benen på den där och bär den med benen ut. Då är det smidigare. Och man kan ställa ifrån det. Det ser ut som de är på väg hitåt lite. Fast Stefan ber om vi kan komma fram där. Fast de är på väg till höger. Det ser ut som de går till höger. Eller? Och vad är det vi ska... Ja, det går nu. Och vad är det vi ska ta? Helst kalv, annars Jägarmässigt. Ja, kalv och spets. Ja. Gärna älgar mörka för ljus. Ja, jajamän. Går den då?
Eller så bara såg de oss. Det är svårt. De kan ha sett mig när jag gick. Vi hann inte komma ut på pass förrän vi såg 3-4 dov, kanske 150 meter från vår position. Vinden var bra så vi började smyga på dem. Och Adam började smyga och jag stod en bit bak och filmade lite. Och sen när det var min tur att smyga så smög de undan lite grann. Så antingen fick de vind av oss när vinden snurrade eller så såg de mig helt enkelt. Så att de gick undan. Och istället för att stå och hoppas på att de kommer ut igen så följde vi ursprungsplanen då. Så nu har vi kommit ut på pass här. Solen går ner nu här om några minuter så att och det är en väldigt mulen och blås idag. Så att det är väl inte ljust superlänge till men vi står kvar här. Farsan såg dov här senast igår. Så att möjligheterna är goda. Ja, då var den såten slut. Eller pyrschen eller vad man ska kalla det. Ja, passet. Passet. Vi kom ut direkt och så var det 3 dovhjortar på åkern. Ja, i hagen. Ja, fan, jag säger fel. Och då tänkte vi att vi skulle smyga på den. Men antingen såg de oss eller så fick de vittring för de stack väldigt fort. När vi var halvvägs ungefär tror jag. Jag såg dem inte när de märkte oss. Nej, jag vet inte fan. Jag tror de kan ha sett mig faktiskt. Men det vet man inte. Men det var lite synd. Så istället för att sitta och vänta på dem så gick vi tillbaka till det vi hade tänkt från början, ett pass. Men där var det tomt. Så nya tag imorgon bitti. Ja. För nu är det så jäkla mörkt. Klockan är bara, vad är det? 5:07, så det är 20 minuter kvar. Men det är så molnigt så det är för mörkt för att skjuta ändå. Vi har brytit. Ingen dov, ingen räv, ingenting. Åker vi hem och dricker vin. Ja, det gör vi. Nya tag imorgon. Jajamän. Än. Vi tror väl att det är rätt klart här. Så att vi ska börja förbereda att gå och bedriva lite skyddsjakt i några vinodlingar. Det var synd. Vi såg en 68 hjortar här när vi svängde in och kollade igår kväll innan vi åkte hem. Så vi trodde väl att de skulle stå här, men ingenting. Eller så var vi inte tillräckligt på smygmode. Men som sagt, det är 2 kvällar kvar. Och så är det 2 månader kvar. Så det finns ju goda chanser att ta en dov i alla fall. Och röv ger vi aldrig upp på.
Då får man smyga runt via lärhålet. Jag är in i lärhålet och så går runt och sen så går ända bort vid klubbhuset nästan. Och sen emot vinden mot lärhålet. Ja, ska vi göra det på en gång nu? Ja, det ger väl en chans. Då gör vi mackan när vi kommer tillbaka så bara ta med oss till Jag satt först på kaffet, men ni gör ju det rätt kvickt ju. Om ni kan smyga mot vinden där. Du vet där bakom grytet vid Trollbacken, mot klubbhuset till. Där nere i den hörnan där kan man klättra över staketet och så kan man gå och smyga in i skogen upp mot Trollbacken. Man kommer då mot vinden, som den är västlig nu. Alltså där borta vid Grin. Ja, nästan. Visa på kartan. Bäcken. Du vet, där är en jättehög kulle vid klubbhuset. Mellan Trollbacken och klubbhuset. Som i vinden där bakom läget. Ska du visa mig på... Nej, jag fattar vad du menar. Så jag ska stå samma ställe som igår? Ja. Jag står samma ställe som igår alltså? Och så går du runt? Nej. Jag fattar inte. Nej, jag ska visa. Fan. Du fick läge. Vad sa du? Du fick läge. Ja, vi får gå in och titta. Jag vet inte fan. Jag kunde inte se. Här ligger den. Fan vad skönt att den ligger. Sådär, grattis Mårten. Tack. Tack. Det gick väldigt fort. Jag gick ju först där och så var tanken att det var kanske jag som skulle skjuta först då. Men de bara dök upp från höger från en golfbana och så gick de till vårt vänster. Det gick väldigt fort. Så jag såg att det kom typ 3 stycken. De gick vänster.
Så jag bara frös, för jag tänkte det kanske kommer en till och så stannar de till. Då får jag läge här, för där var det hyfsat öppet. Så vart det så bräskigt. Då hängde du på vänster i en hage. Och liksom hängde med dem i höjd hela tiden till vänster. Och sen till slut så bara small. Och den låg ju... Vi gick ju in och kikade direkt. Bara kolla om man hittade den, för det är så bräskigt. Och den låg i diket där ju. Ja. Så jätteskönt, bra skott. Tack. Står där inne. Ser du? Det är en hind. Men det är nog mer till vänster. Nej, det är en hjort. Där inne. Det är flera bakom de mörka stammarna vänster om den. Den här mörka. Den är på auto nu. Men försöker smyga till kanten och sen. Där stack de. Vi försöker gå runt och kanske försöker skjuta dem längre in. Vad tror du?
kul folk. Stod på kullen där. Stod lite för öppet. Spännande. Det satt långt inne att göra patronur på den här morgonen kan jag säga. För det var sista dagen. Och jäklar vad spännande det var med den där kalven som kom där. Ja, det var ballt. Att den låg så långt efter. Den kunde ha stannat precis bakom morsan där. Ja. Och då hade det varit en så lyckad morgon. Och fy fan vad spännande det var. Men det var sista såten. För oss. En liten pyrsch som inte gav någon frukt. Men för fan vad kul det är. Jag i Skåne är fan helt annat än hemma. Ja, det är annorlunda. Så nu vankas det frukost och sen så ska vi styra kosan hemåt igen. Ja. Jakt på lördag. Jakt på lördag. Då är det vildsvin och rådjur på menyn. Så kanske det blir en liten video av det också. Men då säger vi tills nästa gång. Tack för att ni har kollat. Kaliber Outdoors Alt.